allesammans och välkomna till min YouTube-kanal. Jag ska köra ett litet enkelt yoga-stretch-pass för trötta löparben. Jag har precis varit ute och sprungit, så jag vill varva ner lite och landa lite innan det är dags för mig att sätta mig och jobba. Så det kommer kanske inte vara så avslappnande på det sättet, men ändå sträcka ut kroppen. Så vi börjar med att sätta oss bekvämt. Jag vill öppna upp mina höfter lite så att jag kommer sätta mig med fötterna ihop. För att jag behöver sträcka ut lite här. Känna att det är lite stelt. Man får sätta sig precis som man vill och sen så bara ta och andas in och andas ut. Vi kommer tillbaka om du satte dig så som jag gjorde. Sätt oss bekvämt, ska vi ta och sätta ner ena handen bredvid oss. Den andra handen sveper upp, sträcker upp mot taket. Kommer ner, andra sidan, andas in, kommer upp, sträcker och andas ut. En gång till, kommer upp. Andas in. Vi gör en gång till och sen så kommer vi hela vägen ner över till mattan och andas ut. Andra sidan kommer upp över. Om man vill ska man följa med huvudet ner mot mattan och knät. Kommer man ner hela vägen så är det bra om man vill det. Eller så gör man en liten minivariant som jag gör. Jag böjer bara ner. En gång till, andas in och andas ut. Andas in och andas ut. Skönt. Kommer tillbaka till mitten. Bara skaka loss axlar. Kanske gunga lite fram och tillbaka med huvudet. Lite åt sidorna. Kanske vrider lite. Beroende lite på vad du känner att du behöver. Vi ska ta och sträcka ut våra ben. Sträcka ut dem så att de blir långa. Kan vandra bak lite med rumpan så vi tippar lite som en skål. Så vi tippar höften lite framåt här så att vi kan fälla överkroppen mot våra tår. Och så kan man ta tag så kan man göra det. Eller så håller man bara längs med. Eller så vill man ha handflatorna upp och spelar ingen roll. Vi ska bara slappna av här. Ingenting som ska streta och göra ont. Utan vi bara och låter överkroppen falla mot våra ben. Benen försöker vara så avslappnade som det bara går. Och sen så kommer vi tillbaka upp igen. Ta och sträcka upp armarna. Andas in. Bli så långa som möjligt. Och sen en gång till så följer vi. Armarna kommer framåt. Andas ut. Och bara slappna av. Kom tillbaka upp. Skaka loss och gör en gång till. Andas in. Andas ut och fäll.
Sista gång, kommer tillbaka till mitten, skaka loss, andas in, kommer upp. Andas ut och fäller. Ingenting som ska dra, ingenting som ska göra ont. Bara försiktigt. Och kommer tillbaka upp. Skaka loss lite, sen så tar vi och lägger oss på rygg. Kan krama om våra knän lite. Rulla lite sida till sida. Kanske vill du släppa ner armarna och sen komma ner med knäna. Helt och vila här. Eller så vill du bara rulla lite fram och tillbaka. Vi gör det lite så som det känns bäst för dig. Vilket du tycker är bäst. Kanske vill du sätta ner fötterna istället och gutta sida till sida. Det finns många varianter här. Vi gör så att vi sätter ner fötterna i marken. Sätter ihop fötterna och så låter vi knäna falla åt sidorna. Alltså i delar liksom, så det blir lite som en fjäril kan man kalla det. Och låter knäna falla åt varsitt håll. Fötterna ihop. Och sen så bara slappnar vi av här. Man kan ha armarna på magen om man vill. Eller längs med kroppen, eller sträcker ut tid. Härligt, kommer tillbaka upp med knäna igen till mitten. Lyfter upp den ena foten och placerar den ovanpå knät. Så det är en fot i backen och den andra foten på knät. Och här kan man välja om man bara vill vila så här. Eller om man vill komma upp och krama. Nu kommer en nyfiken hund här. Nej. Han vill gärna vara med. Och så släpper vi ner. Släpper loss foten. Gör vi andra sidan samma sak. Lyfter upp foten. Placera ovanpå knät. Väljer om vi vill vila här. Eller om vi vill krama om. Min lilla hund är lite orolig för att han är inte van vid att jag ligger på golvet. Och gör saker där inte han får vara med. Vi håller på att träna lite på att han ska få slappna av utan att vara precis vid mig. Man tycker det är lite konstigt. Och det förstår jag. Det är en hund som har varit med om lite alla möjliga saker. Så att han blir lite nervös. Och det får man väl vara, tycker jag. Härligt. Vi släpper loss. Vi kan ta tag om våra tår. Och sen så kan vi försöka, om det går, att sträcka ut benen och försöka liksom sträcka ut lite här. Kanske blir det mer för dina armar. Och det är också ganska skönt. Kanske blir det mer för benen. Kanske blir det lite fotmassage. Man kan gå med lite sida till sida. Lite som en bebis som det är på ryggen. Det är väl så den här positionen heter. Jag glömde jag nog. Härligt, vi tar och släpper loss, så tar vi och sträcker ut våra ben och kommer upp till sittande ben. Vi gör den här en gång till, när vi fäller över kroppen så vi tar och andas in, kommer upp, andas ut och släpper ner. Skönt. Vi ska ta och svinga bak ena benet. Vi böjer det andra benet så vi kommer fram. Och sen så lägger vi oss liksom över det främre benet. Så vi tar och slappnar av här. Vi kan lägga oss ner. Och låter. Man kan försöka få den här
främre benet. Vara lite mer utåt sidan än rakt bakåt. Så inte den här överkanten, utan lite mer utåt sidan. Så vi får lite mera utsidan här. Jag tycker det här är jätteskönt, både för utsidan av rumpmusklerna, men också liksom insida lår och ljumskarna som brukar bli ganska stela för mig när jag springer. Så jag tycker om den här varianten. Härligt, bra jobbat. Vi tar och lyfter upp och byter sida. Lägger fram benet. Försöker vinkla ut. Och slappna då. Och sen så kommer vi tillbaka upp igen och så ska vi skjuta upp rumpan upp igen, nedåtgående hund. Försöker trampa ur benen lite grann och sen så trycker vi ifrån händerna. Så vi kommer upp lite med rumpan. Och sen så kan vi sjunka ner med knäna så vi kommer ner i barnets position och vilar här. Vi kommer upp, sätter ner tårna, trycker upp till en nedåtgående hund, trampar ut och sjunker ner. Kommer tillbaka upp igen, upp i en nedåtgående hund. Och sen vandrar vi fram på våra händer. Så vi kommer fram till en framåtfällning. Och så kan vi sjunka ner i en knäböj. Och vila. Ja, hej på dig. Ja. Inte så sugen på att bli släckad i ansiktet. Sen tar vi och skjuter upp rumpan igen. Händerna fortfarande nere vid marken. Och så kommer vi långsamt, långsamt upp med händerna upp i taket. Och slappna ner. Skakar oss. Nu ska vi göra en solhälsning. Så vi tar och sträcker upp händerna upp mot taket. Sjunker ner, ner mot. Och så kommer vi halvvägs upp till en flat back. Tillbaka ner och skakar loss. Sätter ni händerna så kliver vi bak till en hög planka. Sjunker långsamt ner på mage. Och upp i en kobra. Trycker, eller kommer tillbaka ner och sen så kommer vi upp i en nedåtgående hund. Försök att trycka ifrån med händerna så mycket som det bara går. Försök vara så rak i ryggen som möjligt. Så kommer man lättare in i den här positionen. Kan trampa ut lite med fötterna. Det är viktigare här att försöka vara rak i ryggen än i benen. Ibland står jag liksom här nere och försöker bara ha lite böjt i knäna. Och ibland så kör jag med raka. Det spelar inte så stor roll. Jag håller på att glida iväg på min mat. Sen så tar vi och trampar fram lite försiktigt mot våra händer tills vi kommer igen framåtfällning. Vi kan sjunka ner på knä eller på hugg. Gunga lite fram och tillbaka här.
Och så skjuter vi upp rumpan igen. Skaka loss och så kommer vi hela vägen. Härligt. Andas in, sträcker upp. Andas ut, sjunker ner. Andas in halvvägs upp. Andas ut. Sätter ner händerna, kliver bak. Eller om man vill hoppa bak såklart. Sjunker långsamt ner på magen. Upp. I en kobra. Tillbaka ner. Och upp ner och går under. Här kan vi ta och försöka kliva fram en fot. Så långt fram som möjligt. Vi kommer fram med din vänstra fot. Sätter foten mellan våra händer och sen så kan man ta bakre knät, mitt högra ben då, och sjunka ner med det. Om man vill så kan man släppa loss med sina händer, komma upp med händerna upp mot taket. Om man vill kan man sätta ner foten där bak och lyfta upp knät. Om man vill träna lite extra balans här. Eller så kan man bara stå här. Sätter ner händerna igen, kliver bak och upp. En utgående hund igen. Och sen så tar vi och trampar fram till våra händer. Och så bakar oss. Långsamt, försiktigt kommer hela vägen upp. Och landar. Vi ska göra andra sidan samma sak. Andas in, andas ut, sjunk ner. Andas in, halvvägs upp, andas ut och kliver bak, eller hoppa bak om man vill. Sjunker ner långsamt mot mage, lågkolvet, upp i en kobra. Och sen en nedåtgående hund. Då har vi att kliva fram med den andra foten. Min högra fot. Och sjunk ner med det bakre knät. Och släpper ner foten. Vill man så kan man givetvis stå här. Eller så står man bara här. Får gärna att prova så kan man hitta balansen. Om man vill. Nu börjar hunden slappna av där vart den har somnat. Kommer tillbaka ner, svinga bakfoten och kommer ner, eller upp igen, nedåtgående hund. Trampa försiktigt och långsamt fram till våra händer. Skaka loss och kommer hela vägen upp. Vi ska göra en till. Andas in, andas ut, sjunker ner. Andas in, halvvägs upp. Andas ut, tillbaka. Hoppar eller kliver bak. Sjunker långsamt ner på mage. Upp i en kobra. Tillbaka ner. Upp i nedåtgående hunden. Trampa försiktigt, försiktigt, långsamt fram. Se hur långt fram. Med små, små steg som du kan komma innan du behöver ta och släppa loss. Det här tycker jag är en rolig grej i alla fall. Utmana mig själv. Komma så långt fram innan jag behöver släppa mina händer från marken. Man blir lite bättre för varje gång. Jag skulle gärna vilja kunna komma fram hela vägen. Men det är någonting jag behöver kämpa på. Skaka loss över kroppen. Kan ta och sätta ner den ena handen, gärna då med böjda ben. Och sen så tar vi och vrider upp. Så en hand kvar i backen och den andra handen vrider vi upp mot taket. Kan man välja om man vill titta på sin hand. Eller bara åt sidan. Eller om man vill kolla ner i backen. Så sjunker vi ner andra sidan, samma sak. Och tillbaka ner. Och så sjunker vi ner igen i en knäböj. Och så tar vi och sätter oss
på mattan igen. Sätter oss bekvämt. Och bara andas in. Och andas ut. Fokusera på någonting som ni tycker om. Tänk lite extra på den personen kanske. Eller den saken. Maträtten. Inte riktigt jag. Någonting gott. Eller fint. Tack så jättemycket för att ni var med på det här passet. Nu ska jag fixa lite käk och fixa i ordning det här klippet. Glöm inte att trycka på tummen upp. Om ni gillar det här passet så kommer jag fixa fler. Vi tar och andas in tillsammans. Sträcker upp. Andas ut, sjunker ner. Namaste. Tack så jättemycket. Ha en fortsatt bra dag.